Vad är det du tänker på? Jag tänker på dama. Har du varit singel länge eller? 10-11 år. Vad var det som skedde mellan dere? Nej, det var en olycka. Hur är det på jobben då? Jag pissar på det. Vad är det då? Jag syns jag hör att någon säger vad är det? Hvorfor følger du etter meg? Dere. Purke.